Det här stället är superhäftigt! De ska visst ha byggt det här stället så att det ser ut precis som det gjorde för länge sedan. Det är som om vi är med i en film. Brock! Nu kör vi! Rotorid, kom ut nu! Fuzzy! Det är äntligen dags att sätta vår plan i verket. Det första steget i skapandet av en ny värld. Nu kör vi, hörni! Dawn och jag har varit med om många äventyr i Sinnoh-regionen. Tillsammans lyckades vi rädda Dialga och Palkia. Vad nu? Legendariska Pokémon.